Välkomna ombord på vår segelbåt, Lyra. Vi heter Cecilia och Leo och det här är vår historia. Efter en rejäl renovering kastade vi loss från Öckerö i augusti 2024 och satte kurs mot Medelhavet. Och vilken resa det blev. Vi navigerade oss nästan oskadda genom Kielkanalen, tog oss an Nordsjöns tjuriga vågor, slalomkörde genom Engelska kanalen och höll andan över Biscayas beryktade dyningar. Där möttes vi av Atlantens utmaningar, höga vågor, tjock dimma och späckhuggartäta vatten. Efter en svettig jipp österut nådde vi äntligen Gibraltarsundet och gled in i Medelhavet. Med siktet inställt på Grekland seglade vi natt och dag. Men hann också njuta av höstmys längs Italiens kust. Vi manövrerade genom Messinas strömmar, rundade Sicilien och tog oss an Joniska havet, där vi möttes av en riktig decemberstorm. Och nu är vi här på Dockos. Redo att kasta loss mot nya äventyr. I dagens avsnitt hinner vi både segla, bli besvikna, är det där? Och fira födelsedag ombord. Så haka på och glöm för allt i världen inte att trycka på följa-knappen. Vi lovar att det blir värt det, för nu kör vi! God morgon. Vi har en lite tidig start här. Klockan är strax innan 7. Och idag tänkte vi att vi ska ta och lämna den saroniska övärlden här. Och segla ungefär 50 distans österut till Kitnos som ligger i Cykladerna. Det ska bli jättespännande. Det kommer nog blåsa ganska så mycket. Men enligt prognosen åtminstone i en slör halvvind. Så förhoppningsvis så kommer det gå alldeles utmärkt. Så nu är det dags för lite frukost här. Så att vi kan vara pigga och alerta när det väl är dags att ge sig av. Tror du vi kommer använda fack? Ja, dubbla på segel och reva delen lite mindre stress. Det är halvvind eller stad så är det bättre. Där på hörnet. Eller är det en liten ö? Nej, nej den båt. Så är det bojar eller är det fåglar? Var det bojar?
Oj. Så då har vi kommit en liten bit på vägen här och vinden har kommit. Vi fick åka motor de första nästan 3 timmarna tror jag, för då var det ingen vind alls. Och sen när vi hade rundat hörnet på Hydra så började det med ett riktigt jobbigt svall i sidan. Så vi var glada när vi fick vinden här. Nu blåser det mellan 15 och 20. Och jag hann bli lite sjösjuk. Men det har börjat gå över nu så det är skönt. Så fort man får vind i seglarna så blir ju vågorna mycket lättare. Så i den här takten så är vi framme om 4 timmar. Så vi hoppas att vi kan fortsätta hålla det här och att vinden inte ökar allt för mycket mer. Det glömde vi ju säga också. Vi har Isak med oss även den här gången. Och återigen så gör vi typ exakt samma fart, så det är rätt roligt faktiskt. Men vi har gått lite olika vägar här så vi får se vem som kommer fram först. Okej, så det blåser ganska bra här. Vi har fått reva typ allt vi har. Och ganska mycket vågor. Och då skickar Isak att de har lyckats fånga en tonfisk längs vägen. De är så jäkla roliga. Jag sa precis till Leo, jag hoppas vi inte får fisk nu, för det är ganska så hetsigt här. Men de tutar bara på, de kör snabbare än vad vi gör och fångar fisk under tiden. Så att följ dem på Instagram, de är faktiskt jäkligt roliga. Good one, huh? Wow! Victory train! Sådär, framme och ankrade på Kitnos. Väldigt skönt att vara framme. Jag tyckte att det var en ganska så spicy segling faktiskt. Det blåste konstant 20 och ganska mycket vågor framförallt som var lite besvärliga. Men vi hade halvvind. Så vi blåste ju på i 7-8 knop hela vägen över. Så det gick ju ganska så snabbt i alla fall. Och det är rätt så skönt att ha liksom... nu har säsongen börjat lite här och man får börja vänja sig med lite mer vågor och vind igen. Så att det var nog rätt bra att riva av det plåstret. Så vi ser fram emot här nu att vara på Kitnos. Här ska det finnas varma källor man kan bada i. Så det ska bli väldigt mysigt. Se om vi kan hitta något sånt att göra. Och Jasmine och Rob fick ju en tonfisk. Och en jättestor bläckfisk häromdagen också. De är så duktiga på att fiska. Så vi kommer nog ha trevligt här tror jag.
God morgon! Och tack för igår tänkte jag säga. Vi var jättetrötta när vi kom fram där. Käkade lite middag och bara gick och la oss i princip. Det var en jättefin segling men lite ovana så vi blev trötta. Jag har sovit ganska länge och tagit en långsam morgon här. Leo tog jollen för att kolla på de här varma källorna. Eller varma källor, det är en varm källa som ska finnas i just den här viken då. Och enligt honom då typ asliten, så här 30 cm hög, så det är mer som en liten vattenpöl typ. Men den var 30 grader varm sa han, så att det var ju alltid någonting. Så vi tänkte vi ska åka in till land nu, ta en liten promenad och sen ska vi åka och se om det går att ta sig ett litet dopp kanske överdrivet, men plaska runt lite i den där varma källan. Låt oss kalla den det. Det känns ändå lite exotiskt. Jag ska knyta loss. När vi kommer till en ny ö gillar vi att ta en promenad. Det är vårt sätt att verkligen känna in platsen, både till havs och på land. Vi hinner se detaljerna, naturen, känna dofterna. Kittnos är en stillsam ö i Cykladerna, känd för sina varma källor som bubblar upp tack vare öns vulkaniska ursprung. Redan under antiken reste människor hit för att bada i det mineralrika vattnet, som sägs ha en läkande kraft. Och än idag sipprar det upp ur klipporna med havet som kuliss, och vi såg verkligen fram emot att få prova på vi också. Jag klev i bajset. Ja, nu har jag gjort mig i ordning här för att åka till den här varma källan. Och Leo har slutat kalla det för källa och börjat kalla det för pöl istället. Så vi vill se hur det här går. Ja, det ska bli spännande. Är det där? Huh. I expected the Rocky Mountains to be a little rockier than this. I was thinking the same thing. That John Denver's full of shit, man. Okej, det ser ut som en liten lerpöl bara. Det var ändå klart när jag var i morse. Där kan du ju sitta. Det där är ganska nice ju. Eller? Det är ju mer än en vattenpöl. Bajsbrud. Ja. Det är bajsbrud lagoon. Man kanske kan redigera så att det ser ut som att vattnet är isblått. Är det liksom lera i botten? Gott. Varmt! Nej. Det luktar lite svavel.
Det är nästan så det sticks igen. Skönt? Ner i gyttjebadet. What a life. It just looks like a mud. Dagarna på Kitnos seglade förbi. Vi hann både svettas lite under träningen, virra runt bland jätter och kaktusar och bara njuta av att kroppen fick vakna till liv igen. Sol, skratt och lagom med sand i skorna. En perfekt paus innan det var dags att återigen kasta loss mot nästa kapitel i vårt öäventyr. Det är bara lite sand. Jag trodde vi hade fångat något för den satt verkligen så här. Så, då är vi på väg igen här. Lämnat vår fina vik på Kitnos och seglar norrut med Kea i sikte. Det ska komma ett ganska så rejält oväder här. Så vi var tvungna att lämna och försöka hitta skydd någon annanstans. Så det blir lite segling de kommande dagarna. Först till Kea här och sen förmodligen mot fastlandet. Och här ska Leo fiska nu. Ja, vi har haft det supermysigt. Hunnit promenera och träna, baka lite bröd. Leo och Rob har försökt fånga fisk, men det är fortfarande kallt i vattnet så jag tror de mest har suttit i den där varma källan faktiskt. Så att ja, nu är vi redo här för nya äventyr och dessutom så har vi 2 stycken födelsedagsbarn på de här 2 båtarna de kommande dagarna. Så att vi har ju lite födelsedagar att fira också. Så att fullt upp som vanligt här. Extremt byigt här. Får jobba lite med seglarna nu.
Shit, pommes frites. Jätterulligt. Vågorna rakt i sidan. Åh gud, vilken dag hörni. Jag fick prova alla väder och vindar här. Nu har vi ankrat och just nu blåser det 23. Men när vi ankrade så blåste det 30 och över. Det började ju bra där. Med fin segling. Men sen började det vridas och in i bängen och det var jättebyigt. Vi fick börja kryssa och sen dog vinden helt och vi fick vågorna i sidan. Och det var precis då bestämde jag mig för att det var dags att laga lunch, så då blev jag givetvis sjösjuk där nere. Och sen så när vi vred runt Kea så fick vi ju vinden bakom oss och fick en jättefin liksom slör i kanske en halvtimme. Och sen ökade vinden något så enormt från kanske 17 knop upp till 30 precis när vi kom in i viken här. Så att nu, ja det är byigt här inne också, så jag tänker nog mest bara ligga och vänta ut det här innan vi seglar vidare mot fastlandet imorgon då. Så vi hoppas att vinden lugnar sig så att vi får lite födelsedagsfirande här av Leo och Rob. Leo fyller imorgon och Rob i övermorgon. Så vi hoppas att vi får en liten trevlig kväll här dagen innan födelsedagen. God morgon! Ja, vinden dog fullkomligt här i natt och det är lite åska här i bakgrunden nu, men det ska klarna upp och bli en riktigt fin dag här på Leos födelsedag, så det känns väldigt bra. Ja, dagen kommer spenderas som vanligt. Segling till att börja med mot fastlandet. Ja, Leos favoritsysselsättning, så att det är väl som sig bör. Eller först kan jag faktiskt börja med att bada här och tvätta våran logg igen för att den har fastnat. Stackarn, det är 16 grader i vattnet. Ja, segla mot fastlandet och så får vi se vad vi hittar på ikväll. Om vi orkar så går vi nog ut och käkar någonting, eller så tar vi bara en mysig kväll ombord. Grattis på födelsedagen! Födelsedagsfisk hade väl inte sett fel. No, you're perfect. Oh, look at you guys. That's a party bottle. Wonderful. Welcome. What a lovely day. Oh yeah, it was nice. Nice. Took the fancy glasses now. So.